Håll käften på dig, din förvuxna hästekukku. Ingen får tala mer kunde jag ska prata och inte prata. Nej, jag sa en hästekukku. Riktigt nog så är du en häst, men du är lika fejt och stor som en ku och en ku. Hä? Vad fan? Nej, jag sa hästekukku. Riktigt nog så är du en häst, men du är lika fejt och stor som en ku. Hä? Riktigt nog så är du...